Man ska ge Sundsvall möten den här säsongen med förlust mot Malmö och Häcken. Det kommer Smarrason i bra läge centralt, skjuter Smarrason och så räddningen är bra från Tommy Naurin. Och så händer det någonting på Tele 2. Efter varannan match så drar på sig något gult kort. Här har vi Smarrasons skott igen och Naurins räddning. TV-räddning möjligtvis. Tvingas till lite bekymmer i alla fall. Morsey hämtar Erik Larsson.